Tjena, tjena och hjärtligt välkomna Hallå. till ett nytt Lucky Islands avsnitt på NTF Gaming. Hej. Hej. Ah, bläckfisk som sprängs i luften. Och, ja, det jag vet, det har inte kommit ut mycket video. Ja, jag vet, jag har gjort en intervju om detta redan. Och ja, jag vet skälet också, det är för att Max har varit borta. Om ni inte har kollat på den infovideon så kolla på. Och vi spelar in detta bokstavt typ en timme efter Max kom. Ja, typ. Nej. Fast inte riktigt. Nej, det är jag inte en ny taktik på den här banan. Man behöver inte ta trä, man kan bara paja dead bush och få mig pinna direkt. Du, jag ska försöka stänga av mina... Gör så. Jag vet redan vad du kommer säga, så jag svarade dem på... Eller på... Ja. Oh. Villagers. Det är här... Please. Kan de där villagerna hålla käften? Sådär. Sådär, kom igen nu, internet, klara av det. Jag vet att det kommer jobbigt att hålla igång en Steam-uppdatering, Minecraft och en virusgenomsökning samtidigt. Men du kan klara det. Så nu eftersom jag stänger ner Steam. Så där. Oh! Oh! Och vi kan ju säga också att det kommer komma snart ett nytt spel på kanalen. Vi vet inte när, men... Ja, som ni fick en sneak peek på. På din infovideo. Så gå in och kolla på den, för fan om ni inte har... Jag får säga typ ingenting på den, utan jag bara surfar lite. Ja, just det, på sån här med... Ja, jag gillar egentligen inte det. End up fail! Jag försökte spela in någonting att prata över. Men när jag spelade in så spelade jag så dåligt så att den gick. Du skämdes. Alltså, du fick inte veta. Jag fick typ 2 kills på 10 minuter. Jag känner att du får börja spela in de videorna tills jag lär mig detta. Ja, ju. En av våra teamet stod precis. Jag är i mitten, om du undrar. Jag är precis bakom dig. Fuck. Du sprang bara förbi en häxa. Jag sköt ner. Nu ska jag ändå på dig. Här. Du kan ha ett par byxor. Åh, danke. Åh, just det, jag glömde göra något med diamanter. Bygg typ ett par skor eller hjälp eller något. Jag kan bygga... Du kan bygga... Nej, du kan inte bygga 2 par skor. Jag bygger en hjälp. Okej. Ska vi gå över här? Till mitten, mitten. Blö, ja, kan jag. Det är en gubbe där, men vi kan ta honom. Vi kan spela på honom. Ja, men det fan. Jag har ingen mat på det. Det har jag, vill ha. Vänta, här är en melon. Det ligger bröd bakom det där. Jaha, okej. Det är en person, där, eller en av våra teamet som vi jagar och en annan person där uppe. Vårt teamet hoppade ner. Hoppar han eller ramlar han? Han hoppade. Fuck, kunde jag... Där. Okej, okay, vi springer upp till mitten. Ja, och teamet har jag. Ja, jävlar, kan jag ta det. Han är här borta. I will slakt you, I my will friend. Slakt you. Då. I have already slakt him. Behöver du något igen eller ska jag gör för mig själv? Ja, det enda jag behöver skog typ. Fast nej, jag behöver inte. Oj, nu är mitt fönster öppet. Det är det enda jag behöver skog. Det är lite dumt. Har du ett fönster? Mm. Och nu ringer någon på min dörr dessutom. Vad fan är det här? Åh, enchantment. Vad fan är det här? Oh! På främmande besök. Kolla vilket fint torn jag bygger här. Bygger du ett fint torn? Ja. Med vete och... Torret Alcazor. Alltså, kommer någon mot mig? Det känns som det är någon. Nej, där står en där. Torret Alcazor är fett mycket bättre som vindblock än att faktiskt använda. Sa du att du hade skor? Jag har guldskor. Ja, men jag har inga skor alls, så då gör jag skor. Nej, guldskor är det enda jag har som inte är järn. Men jag kan göra 2 par skor till 2 här. Så. Ja, men då så, då har jag jättebra. Här ligger här i vattnet, varsågod då. Här ligger här i vattnet. Nej, ja, full järn och diabetes. Det är det som någon snikar upp i trädet. Ja. Oh, what the fuck? Varför? Det är en stivgubbe med bara ingenting. Med bara ingenting? Han hade ett tjant av stensvärde. Jag slår ner honom. Och döda honom. Släppade honom. Jag landade bostad på honom. Okej, det är 2 snubbar kvar. Var kan de vara? Jag vet inte, jag ser bara en kyckling. Alltså... Den här, jag har en stack och 43 bröd. Ja, det är bra med mat. Vad teamet gav mig på slutet med en stack. Det är skitbra. Jag har ingen block dock. Det är en blacksmith här. Hmm. Har du en plate? Platt här. Jag har ingen platta. Okej, jag kan se en. Va? Jag kan se en. Här borta.
Mot sitt sida från vad du är. Ja. Vadå, över här eller? Eller var är du? Där jag är. Nej, det står en i trädet. What? Är han bra eller dålig? Ändå han är dålig, han har ingenting. Nej, okej, men kom hit bara. Var är du? Så sparar jag på denna gumma. Vad fan är du? Andra sidan. Ja, ah, där, okej. Okay. Vårt teammate gick till andra. Kommer ner med. Där blev vårt teammate sniper. Ah, han skulle kasta poison på mig, men missade mig att träffa sig själv. Jag kommer, jag kommer, jag kommer. Jag är faktiskt här. Ah. Det var en bra start och så. Vi ser, vi tar en till bara. Lilla jävel. Då är var vi tillbaka. Där är vi tillbaka. På ankor. Och här det... inga lackerblocks utan direkt till armar och dyrsar. Just det, va? Tack. Jag hörde det och du sa dem i vårt teamet spring. Var det någon som pratade på sitt bakgrund? Ja, det är någon som pratade utanför min dörr, mycket klart. Ja, tack, jag hörde det. Nu smällde jag min dörr. Det hörde jag också. Om du hörde så är det inte ett bra tecken. För du hörde till. Okej, det var det. Fick du das Voidenhall då? Ja, och jag fick block. Helt mer så förändrar man. Jag fick armstand. Armorstand. Yes, det är typ det bästa man kan få. Tourette eller Kazoo. Det är typ det sämsta man kan få. Jag fick villagers. Vad är det bra för? Det understa var armor. Okej. Okay. Jag köper lite saker från armoren här, okej? Okay? Är det? Det var 10 meter redan död. Han gick säkert ner i två. Big block, helt meningslöst. Kom igen nu. Frosty. Han är också helt meningslöst. Yes! Det jag tror jag. Whoop whoop! Har du råd med? Ja. Den var precis exakt lika mycket som jag hade. Var är det? Hej, tjena. Du kan få lite saker. Hey, du kan få det där. Oj. Ska vi gå? Är du redo? Nu har vi slaktat den här killen här. Ser du hur bra han är? Är det Hulken eller någon som ska... Åh, han har ett lack. Åh, han har ett lack. Guldäpplen. Jag har två stycken. Oh. Ge mig ett. Här. Tack. Om du håller lite koll så att vi inte blir typ överfall. Ja, det kommer gubbar här nere. Det gör du. Ska vi ta han med armen först eller? Ta han här. Ta den bra gubben först. Det är ett järnblock här. Ska jag ta det eller ska jag spara på han som laggar som fan? Spara på han som laggar som fan. Batman Blitz heter han. Och då kommer det andra här. Som spammar. Men det gör jag också. Var slain by slime. Nej, ofta han dog som vi slog på, han som lagde. Ja, där är en kille. Ja, det är en kille bakom dig. Nej, jag vet. Jävlar vad stor slime! Nu fattar jag varför han dog. Så. Där har han också. Han är... Alltså, jag du jag skit i hans diamanter som han hade. Jag är på en killingspel. Akta slime bakom. Den här gubben också. Din gubbe här uppe, vi tar honom. Ja, verkligen. Det här banan är verkligen så här, snabba kort. Hej. Tjena, jag har en skuld. Hej, hej. Okej. Ja, jag fick han. Jag har typ 8 svärd. Jag har ganska bra armor. Jag har 2 diamanter. Nej, jag har ingen. Hade inte han skurat mig? Eller när du tror dem själv, okej? Okay. Ja, vill du ha en järnpickax? Hur mycket armor har du? Jag har 8. 8? Jag har också 8, det är perfekt. Har du ett bilbåge? Ja, två stycken. Har du pilar åt dig själv? Ja. Hur många har du? Jag har 7 totalt. Ja, jag har 13 totalt. Byter då. Nej, jag klarar mig inte. Ja, du får se. En kvar, vad fan är han? Vänta, jag ska ändra min hopp lite. Jag har liksom instant health här och massa sjö. Ska vi skita i järnblocken? Alltså, du behöver dem, men... Ja, jag behöver dem mest för en hjälm, men det... Har du en player tracker? Ja, jag vet inte, mitt inventory är full så jag har massor upp, men jag har inte en player tracker. Nej, jag har 2 diamanter om du vill. Nej. Ha? Bra fråga, vad han är. Jag lägger järn på marken. Vilken anka? Han är här. Ah, okej. Okay. Han kastar poison på mig, jag bara, var kom den ifrån? Jag kastar poison på han. Jag äter ett guldäpple nu för att jag har ändå 4 stick. Han kör guldarmor och järnsvärd. Jävla slime så är han ändå.
Han gick på våran öring. Ja. Så stepp. Alltså herregud, den här poisonen. Please. Vänta, vänta, jag har poison på mig fortfarande. Han missar mig. Han ska... Jag kommer hit. Poison slut. Han, jag flankar honom. Okej, nu får jag mig. Ja, livet, alltså. Då var... Ja, det är det. Ingen fick det. Vi kör en tredje avslutande. Ja. Sista matchen för idag, det blir Sketi. Men den här matchen ska egentligen spela sin. Jätte, shhh. Allting. Nej. Så man spelar in den igen för att den förra matchen adderade. Vi har spelat in. Vi har spelat in en hel video innan detta. Det var... Vi har spelat in en bed för oss precis. Och så adderade den Max den och så kör den igen. Wow, så taggad. Jag slank lite med musen där. Diapic. Jag vet inte om du sa, jag slimed. Och så fick jag den här. Jag mådde illa och slåss mot en zombie. Jag kanske dör här! Jag kanske dör här! Jag dör. Jag dör. Jag dör inte. Jag räddade den. Det är slimes bakom. Det är ju jag vet, jag var jag som kastade. Jaha. Varför? Okej, okay, nej. Skitsamma. Finns här järnblock eller sånt på den här banan? Max, jag kan, jag dödade dig. Nej. Absolut inte. Helt oacceptabelt. Har du fått armstand igen? Ja. Okej. Okay. Så drar man skit av. Jag har blivit alla mäktigt också. Harpnäs! Åh jävlar! Lät höger... Harpnäs! Lät höger en bibliotekarie. Ja. Är det något uppe på iglon? Jag har aldrig varit uppe på iglon. Uppe på iglon, där är det toppen. Nej, har vi ett djupt? What? Du makar ingen sens. Motsatsen fruset vatten. Har du... Har du... Typ haft levas? Jag har en levals. Jag sa lafflalas. Ja, jag trodde du sa levlas. Jag har redan 21 stycken. Ah, men varför det? Förklara i varje fall mat och bort. Kan du ge mig mat? Ta det. Det ger mig lite... Okay, jag har bara sju. Jag har bara sju bröd. Varför sprängs den och barnen hela tiden? Vet du hur mycket snöbollar jag har? Jag hade skitsamma hur. Det är bara... Ja, det alltså, varför är det bara level 2 shit? Jag kommer inte behöva en shot min chain. Nej, jag kan inte säga det. Jag får en frosty på fucking denna banan. Ja. Det är jättenöd. Max, du vet vad jag, att jag ogillar sådär. Jag vet, jag sa faktiskt till dig. Okej. Okay. Och järntills. Ja, jag är fortfarande ett block hål. Jag skjuter på dig. Jag skjuter på dig! Jag är inte så ute på brunn, för den har ett block hål i sig. Men det är utanför. Jag håller på att skjuta. Jag skjuter igen. Vänta, jag kan få en procent. Grattis, här har du en procent. Och bara en. Jag har inga block. Okej, det kan jag distrahera honom när jag ska springa där. Ja, distrahera. Ja, så jag distraherar inte att han ska ner. Oh my god! Okej. Du slog inte ner. Du slog inte ner. Jag slog ner honom fast om... Ja. Jag har redan två stycken. Okej. Mer mat, har du det? Vill du ha en båge? Jag har båge. Fast inga pilar. Jaha. Vad mysigt. Har du mat? Vill du ha snöbollar? Nej, jag, nej. Nej, det är bara... Nej, slut! Har du mat? Jag har bara 7 bröd. Jag har 49. Du kan få... Ja, ge mig. Du kan få 2. Men och så och så precis vid snöbollar. Okej, så. Varför är det så jävla snål med... Det är min mat. Ja, men... Om jag dör så ska inte du ta all min mat. Eller vad? Jag menar, om du dör så ska inte du ha all min mat. Nej, sant. Nej. Om jag dör så ska jag ha all din mat, okej. Jaha, okej. Det är ju fel. Ja. Det är 2 OP. Ja, nej. Det är 2 kvar. Jag ser... Ska vi slakta en? Vad sa du? Ska vi... Ska vi döda honom? Ja, för han har ingenting. Jag pratar om Endermanen, men okej, det kommer gubbar. Ah! Du kunde ju sagt något. Jag sa någonting. Ja, men så jävla sent. Fan! Du ser någonting precis när de släppt pilen. Vinner du där? Nej. Spring du. Ja, snyggt kast. Träffar jag honom? Jag vet inte. Det lät inget sånt, så jag vet inte. Han har dig liksom. Han körde inte kring. Ah, nej! Oj, jag glömde. Oj, jag glömde nästan. Jag gjorde det här på andra sättet. Tog han honom. Men nej, de är i samma lag.
Jag tar peppa. Jag får träffa mig, säger det. Jag kan inte TNT! Jag har inte så jag det. Gå över där, paja bron. Han kommer, han kommer. Jag måste. Nej, så snubbar. Jag kan elda. God damn it också. Jag dum. Ja, nu måste... Nej, fan. Det här får vara allt för dagens video. Ja, nu kör vi. Avslutning. Var är du, gubbe? Här. Var är du, gubbe? Tack så mycket för att ni kollade på den här. Lacka allas video. Tumma upp nu om ni gillar den. Tumma upp om ni inte gillar den. Glöm inte att prenumerera om ni är nya. Det finns knappar på skärmen. Så ses vi imorgon. Då blir det Bedwars. Hej! Hej!